Det här är en lägenhet från Granitor som har utrustats med ett gemensamt digitalt språk. Mycket av det revolutionerande i den här bostaden är nästan osynligt och kan enkelt anpassas efter just dina behov och önskemål för att göra din vardag lättare. Smarta sensorer är en viktig del av våra omsorgsfulla hem. Sensorerna underlättar vardagslivet och gör det mer flexibelt och tryggt. Den här tekniken har Johanna stor nytta av. Hon har själv valt och anpassat hur mycket hjälp hon vill ha hemma. Om Johanna ligger och sover och behöver gå upp på natten känner sensorn i sovrummet av detta. Den vet också tiden på dygnet och om det är mörkt. Ljuset aktiveras och Johanna kan lättare orientera sig genom bostaden. På samma sätt som hon kom till badrummet visar lägenheten henne vägen tillbaka till sovrummet och Johanna kommer tryggt i säng igen. Om hon däremot inte skulle komma ut från toaletten kanske något har hänt och hon behöver hjälp. Då skickar sensorn ett larm till hemtjänsten som ringer upp Johanna. Får de inte kontakt med henne kan personal skickas ut. Väl på plats kommer hemtjänsten enkelt in genom att ansiktet skannas. På så sätt säkerställs att det är behörig personal som Johanna känner sig trygg med som tar sig in. Det är så här vi bygger våra nya bostäder. Med modern teknik för en bättre och säkrare vardag. Och allt styr du genom en smidig app för att det ska vara så enkelt som möjligt för just dig. Välkommen att bo i ett omsorgsfullt hem från Granitor.